Ja, men jag tänkte att vi skulle ta och putsa bete. Vi som är liksom gräsklippare, vi åker med då. För att putsa ner det gräs som är kvar efter ett konarbete då. Så, alltså, ska du och jag börja? Ja. När man får de tillfällen att träffas på tumman hand så kommer han ju fram mer och mer. Och jag ser på honom att det finns mycket som inte kommer fram. Det var gift i tidigare förhållanden då, så för 3,5 år sedan så var det skilsmässa då. Jag kanske inte hittade rätt bara för att inte jag vågade försöka. Och det var ju liksom absolut en väldigt tuff skilsmässa och varit riktigt bränd vart det också faktiskt. För att liksom man, jag har varit riktigt sårad faktiskt på alla vis. Ja, då kan du stänga av bara där. Då har vi pratat igen. Idag kändes det att man skulle behöva berätta om mitt bagage då, om man säger så, så att de får lite mer bild av mig då. Ja, vi har ju lite stenar bagage om man säger så då. Så man liksom, det är lite svårt då. Skilsmässa var ju ganska tuff. Mm. Ja, men kärleken i mitt liv har inte varit så jättemycket, så det kan jag inte säga det. För att det har ju bara varit ett förhållande då. Och att mitt självförtroende varit nedbrytet totalt, det är liksom, det är bara ett konstaterande där. Det är liksom, fanns inte någonting kvar där. Jag mådde så enormt dåligt just efter skilsmässan och strax före där, att min vänstra hjärtkammare ökade i 16 mm och kapaciteten på hjärta försvann ner till 60%. Det var ju, trodde de då, att det var på grund av stressen och pressen man låg under då hela tiden. Och sen när det började släppa då, så då släppte hjärta och stressen på den också då. Det var ju ingen rolig historia. Så att han har nog säkert fått sig en riktig smäll, så alltså, han har blivit rädd. Så det är lite svårt att, då vill man lära känna liksom människan först. Ja, liksom innan jag vågar liksom börja och visa riktigt vem jag är. Mm. Jag hoppas att du förstår det. Ja, jag förstår. Mm. Han växer ju i mina ögon i alla fall. Att han liksom öppnar sig och berättar vad han har varit med om. Och får ju större förståelse att han har varit som att han har varit. Men så är det, vi har ju alla våra bagage. Absolut. Det är ju bra att man pratar. Det är livets. Det är bra att man pratar och berättar liksom vad som har hänt. Har man inte en bagage i ryggsäcken, då har man inte levt inte heller. Nej. Så är det ju. Precis. Ja. Så är det absolut. Men det är så skönt att få säga det lite på fiktet sådär. Mm. Du är suveränt härlig tjej. Du med. Och så supertrevlig också. Då är det jättepositivt. Kul. Okay.